Särskilt vid Alaska, dagens uppdrag är att hämta choklad ute och den kalla vinterstormen. Nä. Vi närmar oss Alaska. Vi är framme. Finns här. Har ni sett? Det är 30 grader i Alaska. Fan alltså. Vi ser. Vad är det vi letar efter? Här. Dörr. Vår älskade fångst. Jag hoppas det inte bättre i ett par chokladrutor än ett glas mjölk och ett glas juice. Var fick du dem ifrån? Jag fick den från Alaska!